PF6-тон, LR4-тон, LR5-тон и диагноз 1, берор по банду лесар. 6-тон 4,0 хекто. Ska jag skriva 4,0 hektogram. Godis kostar 27,60 kronor. Hur mycket kostar 2,5 hekto godis? Vad vi kan göra först är hur mycket kostar en hekto. Så en hektogram kostar, om vi dividerar det med 4, dividerar det med 4, så 27,60 dividerar med 4, det kostar en hekto 6,9 kronor. Per kilo blir det 69 då. Det är väldigt billigt faktiskt. Nej, inte billigt. Väldigt. Det finns 39 kronor per kilo. 2,5, så för att få 2,5 hekto så multiplicerar vi 6,9 med 2,5. Så 6,9 kronor per hekto den här ju. Precis. Så har vi, så 2,5 kostar, vi har A där nu. 2,5 multiplicerar med 2,5 så får vi 17,25 kronor för 2,5 hektogram. Så vi tittar på B, vad säger B? Hur många kilogram godis får man för 60 kronor? Som vi vet inte, en hekto fortfarande. Hektogram kostar 6,9 kronor. Det vill säga, om jag har här då 60 kronor här, hur många hekto får jag? Så om jag kan kanske dividera 60 med 6,9 så får jag det. Så har jag 60 dividerat med 6,9 så får jag 8,7 hektogram. Ungefär. Inte exakt, men ungefär.